som sagt, Felicia och Nathalie heter vi. Grabb heter vår grupp. Vi träffades när vi båda jobbade som dansare. Och sen så jobbade vi även på samma nattklubb. Precis. Och kände att det var lite få tjejer i DJ-båset. Så vi tog faktiskt tag i det själva. Körde vi i grabb. Tanken var väl inte från början att det skulle vara någon jätteproduktion och liksom ut över Sverige, utan vi tänkte bara köra lite på vår egen nattklubb för att få till det liksom. Och sen så gick det så pass bra, så att då fortsatte vi bara när vi kände att det funkar. Och nu har vi ju det senaste verkligen utvecklat konceptet till något annat, eftersom att vi kände att vi började som bara rullis, men nu vill vi göra så himla mycket mer. Allt vad en DJ inte gör, eller på att säga. Men det enda vi håller kvar vid som en DJ gör, det är att vi jobbar fortfarande mycket med tekniken. Och vi vill att ska man stå i båset så ska du kunna det. Det ska inte vara en dator där. Vi vill inte att det ska vara liksom färdig mixat. Och allting ska göras från grund och botten. Däremot så tar vi väldigt mycket tryck från varandra. För att när Felicia står och mixar så kan jag hålla igång publiken och hon... likadant. Vi känner lite, vi vill inte bara vara någonting för de som lyssnar. Det kommer dit jättemycket folk som är jätteduktiga på att höra vad vi, liksom, vad vi är bra, vad vi är dåligt och sådär. Men det är också väldigt mycket folk på plats som inte kan så mycket. Och då vill vi att de ska ha något att titta på. Precis. Det häftiga är väl våra koreograferade danscover som vi gör. Ja, vi vill göra någonting som ingen annan gör. Och visst, man kan se lite händer i luften och lite annat. Så att vi kände väl att då kunde vi utnyttja att vi båda är dansare. Ja, så himla bra respons på det. Vi har verkligen det. Nu bygger vi bara vidare. Liksom, i början testade vi bara någon enstaka liten dans. Men nu är det ju bara koreograferat rakt igenom. Liksom. Ja, precis. Ja, riktigt bra. Det var skitkul. Vi hade jätteroligt. Ja, verkligen. Alla är så jäkla glada här. Ja. En av höjdpunkterna skulle jag säga var väl publikkontakten. Ja, gud ja. Och faktiskt. Sen tror jag reaktionen när vi började köra lite hiphop. Ja, det var riktigt skönt. Det var riktigt vi har ju ingen fast bestämd punkt på vad för musik vi kör. Utan vi själva älskar alla sorters musik. Alltså, vi tycker väldigt mycket om att själva dansa till hiphop, mombaton och reggaeton. Ja. Men vi spelar jättegärna house. Vi spelar väldigt gärna deep tech house. Vi spelar väldigt gärna progressive house som vi har en liten förkärlek för. Ja. Och vi brukar inte bestämma någon specifik genre vi ska spela. Om vi inte har en speciell lounge-spelning kanske. Men som igår när det är party liksom, då får vi välja lite själva. Och då känner man lite på dem, hittar lite. Och i slutet så gick det bara all in hiphop liksom. Och de var skitnöjda och vi hade jätteroligt. Och avslutade liksom kvällen med att dansa ute på golvet med publiken. Och då är vi som nöjda. Du har verkligen möjligheten att bestämma om de hade en bra eller dålig kväll. Och det är absolut inget lätt jobb och det passar inte alla. Men vi älskar det. Det kommer ju verkligen på gott och ont. För, men förhoppningsvis så blir det gott. Förhoppningsvis. Nej, det är Tomorrowland liksom. Jajamän. Nej, nej, alltså vi ser verkligen små framgångar som framgångar också. Så vi utvecklas hela tiden. Framtiden ligger absolut i att producera någonting eget. Yep. Dock är vi perfektionister. Så att, ja precis. Så tyvärr har inte vi riktigt kommit dit än. Då vi känner att vi skulle aldrig släppa något bara för att släppa någonting. Utan ska det vara så ska det vara liksom. Och det finns folk som släpper för att släppa ändå. Och det är någon house-stänga som kanske inte kommer funka. Och då känner vi lite att vi har en idé om musik som vi vill göra. Det är någonting helt nytt. Och vi vill ärligt och öppet göra det tillsammans med någon annan. Ja. Ingen spökprodd utan verkligen, som Nathalie sa, öppet och ärligt samarbete. Lite med liksom. Någon annan, ja. Liksom. Först varandra. Ja, självklart. Värr måste jag säga cigaretter. Då hade jag gått och dött. Eventuellt tamponger. Om någon av oss skulle få med oss blir det ett jävla liv. Om det blir ett jävla liv. Plattången. Ja. Utan den blir det inte trevlig stämning i hotellrummet. Det kan jag garantera. Alltså jag kan försöka få det till trevlig stämning. Polisen går inte ut från hotellrummet om inte den har stämt. Vi håller på att göra en ny hemsida. Exakt. Nu är vi sämst på att få tag i. För det finns bara en Facebookgrupp. Och vår Instagram då? Facebooksida finns det, ja precis. Instagram, grabb DJs. Facebook också, grabb. Men vi håller på att göra en hemsida. Och antagligen blir det grabb.se eller grabbdjs.se. Och vi lägger upp den här nu nästkommande vecka. Yes. Och då kommer det finnas kontaktformulär där. Och även en blogg att följa. Ja, missa. Ja.